starten den ser inte så bra ut. Ja, alla får se till att ligga i ledningen som inte kraschar. Men det såg bra ut i övrigt. En minut in i racet och vi har Christer Forslund i ledningen för att ta Mattias Forsberg. Här Larsson. Nummer 50 i trea. Sten Röjsa Daniel, bil nummer 8 i fjärdplats. Jonas Glad, bil nummer 4, ligger på femteplats. Patrik Eriksson, bil nummer 10. Han ligger på en sjätteplats. Ludvig Andersson, bil nummer 6. Han ligger på sjundeplats. Johannes Gedrén. Bil nummer 4 är i mål. Bil nummer 8 är i mål. Bil nummer 10 är i mål.
Bil 7 är i mål. Här kommer bil nummer 6 på mål. Oj, oj, han skjutsade över. Johannes Edrén gick i mål. Trots att han flög över, så blick han i mål i alla fall. Bil nummer 1 i mål. Bil nummer 2 är i mål. Bil nummer 5 är i mål. Han vaktar på bil nummer 9 som har avbrutit, verkar det som. Alla bilar är i mål. Titta där, slut.